Ja. Hej och välkomna till Film och Bärs. Film och Bärs. Film och Bärs. Film och Bärs. Idag ska vi prata om filmen Bärs. Immortal. Out of one element is born three, and from three is born six. Water makes earth, fire makes wind, and lightning makes metal. Det här är en film, en kampsportsfilm, från, vilket land är den från? Tyskland. Jag tror att den kan vara från USA, eller Tyskland, Danmark eller typ... Men alltså jag måste bara säga, jag har ju sagt det förut va, men jag måste säga igen. Fuck you alltså. Fan. Jävla skit. Kan du förklara vad den här filmen handlar om, bara lite fort? Alltså, vi vet inte exakt vad den handlar om, men i alla fall, den är gjord av ett gäng aspirerande stuntmän. Ja, yeah, som heter The Stunt People. Precis. Stuntfolket. Tillika uppenbart taekwondo. De som inte var coola nog för att vara med i rockfolket fick vara med i stuntfolket. Mm, typ. Och de kör taekwondo, uppenbarligen. Syns i alla fall. Ja. Och stuntar. Och storyn är att det är några grabbar som utar olika kampsporter och de blir ihopdragna av en odödlig, av någon anledning, ung vit snubbe som tycks bryta på kinesiska. I want to give you power beyond your imagination. If you do as I say, you'll be able to do a lot more than just fight and disappear. You will all live as gods amongst men. And you will choose how to wield these powers. Alla liksom... Ibland bryter han på ryska. Ja, det är någon jätteskum fejka brytning. Låt oss ta det från början. Sifu. Den börjar på medeltiden. Ja, som är uppenbarligen filmen med någon lada någonstans ute i skogen. Och de är klädda som lajvare. Ja, läderfetischistiska jeddariddare skulle jag ju det säga. Det också. Läderfetischistiska jeddariddare. Som lajvar. Som lajvar. Mm. Och... skit weird. De har krafter. Om man får säga med nice photoshop-effekterna. Ja. Och de attackerar varandra med sina photoshop-krafter. Ja, så jag skulle typ göra det bättre på min iPad. Ja. Och jag är inte ens en bra iPad. Den här filmen är filmad på samma kamera som Blödan var filmad på. Usch, fy fan. Fast sämre. Nej, ska vi... Den ser ut så här i alla fall. Jag har den på DVD. Fråga mig inte varför. Och det säger väl allt. Men... precis. Look at it. Så, nej men i alla fall. Så här är det. Fighten händer. Och sen kommer den här ritade introsekvensen. Ja, just det. Ja. Medeltiden. Ja. Ja. Där de typ berättar om Immortal, så man fattar. Alltså, det värsta med han som är den här mästern då, Sifu-snubben, är att han är berättare också. Hans, ja. Hans dialekt är så jävla dålig så man förstår inte vad han säger. Så man fattar inte hälften av storyn. Bra förklaring av dialekten, att den är dålig. Vad är den är så är den dålig. Han bryter på dålig. Han bryter här också. Han har en duckface. Duckface som sätter mun så här. Still others, only when they are angry. I could tell you how to find your power, but I won't. Om man får se de här amatör... så här, independent serietidnings illustrationerna. Date upon the problem. After 9 years, Damo revealed himself to write 2 books. One on the cultivation of the spirits. He called this book The Sure Sweet Ching. Så, sen öppnade det 1984. Ja, 1984. 80-talet i alla fall. Man får se en kille med rosa brallor som ut och joggar. Mm. Och sen helt plötsligt dyker upp en kille med instoppad vit skjorta. Mm, eller pikettröja eller någonting. Ja. Ja. Och svarta byxor. Och de käftar med varandra. Alltså han ser ut som en nynazist. Ja. Det är ganska roligt. Svarta byxor, så här korta med vit skjorta instoppade. Så går runt och bara... Lite Joy Division över honom. När man ser så här, ja. Så här allvarligt. Ja, typ. Man ser på honom att han tänker, jag är en stor tänkare och filosof. Typ som nynazister gör. Ja.
På tal om ingenting. Killen med rosa tröja, rosa byxor, och han som du sa såg ut som en nynazist, de börjar käbbla med varandra. You better watch where you're going. Oh, and why would that be? Because you could get hurt. Hurt? By you? That makes me laugh. Do you know who I am? Yeah, I believe you're the idiot that ran into me. Or am I mistaken? Och nynazisten spöar han med rosa byxor. Och han bryter på en väldigt dålig engelsk dialekt också i den här scenen. Och sen så går han runt och så spöar han de andra snubbarna genom att låtsas vara en annan av dem. Alltså han kan förvandla sig. Så att de tror att de får stryk av någon av de andra killarna i gänget, fast de känner inte varandra än. Och sen möts de allihopa av en slump. Och det är såhär, men du slog ju mig. Och han bara, nej men jag känner inte dig, men han där spöade mig. No way, that guy disappeared right in front of my eyes. What? I've never seen you before in my life. But you're the guy that kicked my ass in the studio. Me? I've never been in a fight before. Except for when I sparred that guy. Then you kicked me. Jag känner inte dig, men han där spöade mig. Och sen så kommer Sifun och bara, ja, nej men det var jag som spöade allihopa. Nu ska jag lära hur man blodödiga. Men vad för de två, den här killen med rosa byxor, han var knarklangare, eller hur? Ja, jag tror det. Ja, han var knarklangare. Sen killen med slicket, ballettdansare. Whatever, just get out here so I can teach myself this crap. Sen har vi den tredje killen, Corey tror jag han hette. Ja. Och han var boxare. Hans pappa var boxare. Ja. Och hans pappa har lös mustasch av någon anledning. Ja. Emellan alltså, allt det här så dyker upp en begagnad bilförsäljare. Alltså, varför tar du alltid med så här konstiga filmer? Därför att jag hatar dig. Emellan... Ja, visst det. När alla de här karaktärerna blev introducerade och de får varsin fight-scen... Alltså, när jag väl dör och garanterat kommer till helvetet, då kommer det här vara min straff. Det kommer att vara att sitta och titta på de här filmerna med dig. Du och jag kommer titta på Afterlife Season på repeat. Det är värre helveten att få sina naglar utdragna varje dag. Ja, jag skulle hellre få det än att titta på Afterlife Season igen. Ja. Jag vet inte om det är Kafkaesque eller Machiavellis liksom. Något av dem. Dantes. I alla fall. Nog med pseudointellektualismen. De får alla sina introduktioner och fight-scener. Alla de här tre karaktärerna plus ballettkillens fucked up brorsa med lös hår. Ja. Som är asirriterande. Slacker brorsa. Ja. What are you doing here, man? What's up, bro? You're only in juvie a couple weeks, man. How'd you get out? Good behavior, bro. Sen dyker den här jävla begagnad bilförsäljaren upp. Starlock! We got some of the greatest prices. You're a real ladies, man. You could be like one of the dukes. Only $10. Damn, it's open. Well, it's just the body right now, but I'm working on it. Ja, just det. Han hade ingen plats i scenen. Alltså. Det är två gånger som de kör någon sorts reklam som av någon anledning ska vara... Vi tror att det är comic relief, liksom. Mm. Så det är så här, här är en begagnad bilförsäljare som är så här, jiha, springer runt i liksom cowboyhatt och solglasögon och vit kostym och liksom bland uppenbara skrotbilar och bara I'm selling this for $10. Skrotbilar, it's like steel. Skrotbilar utan några säten i, med många har mossa inuti ut i skogen och 90% av bilen består av rost liksom. Så det är så här, det är uppenbarligen något skrotlag, alltså någon som har lite skrotiga bilar på sin tomt någonstans, så de bara, vi filmar och sen senare i filmen när vi hoppat fram i tiden vi kommer till det sen, men bara apropå Då är det en till sån reklam med samma snubbe. Men fast då är han plötsligt överlevnadsexpert. Och den ser nog rätt rolig. Let's go, you have!
I chose this rock. Very skumt. Vi hade i alla fall rätt mycket hopp om att den här filmen i alla fall skulle vara kul när den började. För visst att vi tänkte att det kanske var någon sån spoof liksom. Ja, videokvaliteten är dålig. Ja. Man hör Ljudkvaliteten är vidrig. Man hör kameramotorn i bakgrunden ibland. Ja. Vilket är aldrig ett bra tecken. Men fightscenerna är kul att kolla på. Ja, det var egentligen bara de som är bra. Mm. Så och bitvisstryckt är bra, ibland lite sämre, men oftast väldigt, väldigt bra. Ja, alltid kul att kolla på. Och det är därför det märks att det är killar som ändå kan fightas hyfsat, eller åtminstone väldigt akrobatiskt. Och kan stunt och kan slänga sig. Och kan stunta, de kan falla, de kan hoppa, de kan landa både säkert och snyggt. Så får det se bra ut. Ja, så när den börjar, och den börjar i stort sett med en fight scene, som pågår ganska länge. Tänker man, okej, jag kan se det här. Mm. Och vi var positiva genom de tre första fight-scenerna. Mm. Sen... Gick det ut för? Gick det... Så den här mästaren tar ut dem i skogen. Mm. Som obehagliga... Dra på dem Shaolin-byxor. Och som obehagliga farbröder gör. Personligen. Varje liksom, så här, varje gubban, eller en gång killarna går fram och tar av dem deras vanliga byxor och tar på dem Shaolin-byxor. Det är sant. Och... Det händer inte. Och det... Det är nu filmen verkligen börjar gå ut för den blir så jävla tråkig. Mm. De bara babblar om ingenting. Och man förstår ingenting. Nej. Alltså det var det värsta. Alltså, när slutet kom, vi satt ju liksom och gissade ihop storyn. Vi fick sitta och pussla och bara... Och inte på ett Inception-sätt. Han är han. Nej, precis. Det är bara dåligt historieberättande. Det var bara dåligt historieberättande. Och det var bara exceptionellt. Dåligt. Uselt. Nej, men de håller på att träna där och så får alla sin egen kraft. Ja. Och L-killen får sina Photoshop-krafter. Och sen har vi också elkillen. Och sen har vi din favorit, när vattenkillen dyker upp. Ja, och det här är det bästa. Alltså elsnubben, alltså, först är eld, sen vatten, om det finns fel. Men vilket fall som helst. Så eldsnubben, han får liksom... Okej, det är jättedåliga effekter, men det är i alla fall, de har i alla fall gjort eld effekter. Eld är fortfarande liksom användbart. Ja, och de liksom, alltså det blir massa ljus och han kan skicka eldbollar och skit. Men vattensnubben, jo, då har han gjort så här. Då håller han ut handen. Som och regnade. Lite vatten, så här, som om han hällde lite ur en flaska så här. Bara, bup, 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 bara. Om jag minns han rätt. Han går till sin master och bara, master, I found my powers. Bara, Corey, you're here early. Master, I know what my element is. Really? It's water. I can make water. Det är såhär, ja, alltså, okej, ge mig 2 liter vatten och ett par timmar, jag kan också göra det. Men han liksom, använder aldrig de där krafterna senare. Nej. Han får aldrig användning för dem, de är helt värdelösa. Det är liksom så här, han kan droppa vatten med fingrarna. Bara bra för helt dig. Helt absurd. Och, precis. Och han blixtkillen, det är han balettkillen. Ja. Som hänger på den här nu tror inte jag att de som tittar hänger med längre. Men det gör nej, det men så vi heller. Det gör vi heller. Nej, men som jag sa, en av killarna är han är dansare. Han är dansare. En av killarna, han är dansare. Han dansar ballett. Man får stryk i den på den här ballettstudion. Som sig bara, jävla dansare.
You got a problem? Men han får stryk med sina jättetajta brallor. Billy fucking Elliot, alltså, säger bara det. Jesus Christ. I alla fall. Ja, så. Och det är någon tjej som hänger där också, som vi kan prata om senare. Ja. Hon tjejen, det är en av de konstigare grejerna med den här filmen. Eller inte konstigare, men det är en av många grejer som är ytterst, ytterst besynliga med den här filmen. Alltså, vi vet att vi sagt det här förut, va? Men vi lovar, nästa gång ska vi titta på en bra film. Nej. Plan 9 from Outer Space. Ja, men det är en bra film. Ja, det är en bra film. Jämförelsemis med det vi har tittat på, så är den filmen kallad en av de sämsta filmerna i historien. Yeah. De har inte sett After Last Season. De som har gjort den. Ja, men det ska vi ta en annan video. En annan video. Men, ja. Men de tränar, okay, i alla fall. Och sen säger han, du måste döda, säger den där läraren, du måste döda mig. Ja. Det är sin, you must kill me. You must kill me. That is. What are you trying to tell me? I chose the others because of their selfishness and weak wills. You were supposed to stop them after they served their purpose. What is their purpose? To kill me, as I killed my master. You killed your master? It was a mercy killing. You must understand, there was a different time, and people did things in a different way. But you killed a man! How could you do something like that? He was your master! Yes, and I am yours. Will you grant me death, as I once granted it to my master? No, I can't do that. Yes, I know. That is why I took David and Alex to be my students. I know one of them will. But Corey, you must stop them at any cost. I wish for them to kill me, but after they do so, you must strike at them with all your might. When my master died, he gave me a gift. And when I die, the gift will be yours. You're not a master. Han Corey, han är vattenkillen, han bara... You have this amazing power and you haven't used it to help people, but... You can use it for good! But hur då? You're that selfish. You'd condemn me and all the people around me for that matter? Just to have David and Alex serve your selfish purpose? You're not the man I thought you were. You have such a great power. You should have used it to help people. But you didn't. You just wasted it hiding in the shadows. Att leva för alltid! Alltså, han kan ju slåss också. Men liksom, vadå? Slå... Kung fu sparka atombomber, jag vet inte, whatever. Gangsters, knarklangare. Åh, oh, fuck den här filmen. Rensa bland Mexikos karteller, vad vet jag, Alex? Fortfarande. Sicarios. Name dropping. I alla fall. Just det, av någon anledning så är det en fight-scen där blixtkillen och eldkillen nitar någon fet gangster. Just det. You just stay right there, boy. I'm watching you like a hawk. Och blixtkillen elektrokutar honom. Ja, och den här feta gangstern har med sig en snubbe som jag tror att de sa åt honom 5 minuter innan de började spela kan, in. Du kan inte vara med i den här filmen. Du kan inte typ gå bakom den här killen och se tuff ut och inte säga någonting. Han ser så loss ut. Ja. Med sin bak och fram vända basker. Ja. Ja, nej, men... Den fight-scenen. Överhuvudtaget så känns det som att när de gjorde den här filmen så... Det de har lagt ner tid på uppenbarligen är ju fight-scenerna. I och med att det är en stunt-crew, eller ett aspirerande stunt-crew. För det är det enda som är välfilmat. Precis, det är det enda som är välfilmat, både ur koreografisynpunkt och precis filmsynpunkt. Resten av filmen är verkligen att de vet inte vad de gör. De har någon idé till en scen, de tar med den scenen, men den passar inte in, den tillför inte någonting, den för inte historien framåt. Det är bara så här, ja, här är en scen. Det kommer 2 gangsters till knarklangaren. De dödar dem och springer därifrån när polisen kommer och sen hör man inte mer om det. Och grejen är den att jag tror att mycket av scenerna har med storyn att göra. Det är bara en otroligt ointressant story.
Det är så här, det är det som är problemet. Jag tror att det har mycket med det att göra. Man så, bara skulle, så skulle det kunna vara. Man bara bryr sig inte överhuvudtaget. But this is crap, I don't care. Ska vi också lägga till att det fanns inga som kunde spela föräldrar i den här filmen. Ja, just det. Så föräldrarna finns bara i voiceover. Come here, boy! We want to talk to you! Hey, Clark! There you are! Yeah, Dad! You have to work late tonight? Yeah, sorry, I wasn't on the train. It's okay, boy. I don't have time, I have too much homework. Well, I don't want to hear about that. But Dad! You got all Sunday to do homework. Now you get to your training, I don't want to hear anything about it. No! Go! Så de håller på att fucka runt och tränar. Sen så han, vattenkillen, Corey, bestämmer sig för att dra, tror jag. Mm. Hi, Dad. I'm not gonna be home tonight. No, I'm not staying at a friend's house. I got in a little bit of trouble. I just need to leave town for a while. Så blixtkillen och eldkillen bestämmer sig för att döda mästaren. Ja. Och blixtkillen dödar mästaren. Och sen bestäm- crazy. Och blir crazy och de slåss. Och sen slåss eldkillen och blixtkillen mot varandra helt plötsligt. Och han blir crazy. Alltså blixtkillen blir så crazy att han dödar sina föräldrar. Mm. Och gör sin lillebror till retard. Ja. Yeah. Ja. Alex, what are you doing? Making sure you never talk again. Och sen försvinner han. Och sen klipper vi till 2000... Present day. Som just när det. Den kom ut 2008. Och då har tydligen han, blixtkillen då, som vi kallar honom, föräldramördaren, då har han gått de här senaste 30 åren och ångrat att han mördade sin mäster och att han mördade sina föräldrar. Och han har inte åldrats heller, för det är bara den som mördar sin mäster. Han har rakat skallen dock. Precis, och det är vi kommer till. Alltså att han att han är rakat skalle, för han har blivit som så Shaolin-munk, liksom to repent eller någonting. Like Kane in the Kung Fu. Ja, men precis. Och gangsterkillen har, förutom att de har spraymålat... Han har blivit gangster på riktigt. Så de har spraymålat hans hår grått. Grått, ja, det är jättekul. Ja, och så lär han upp andra liksom i kung fu. Och brorsan har de lärt upp i... Liksom. Brorsan som har blivit retard. Ja. Han har lärt upp i kung fu och de har någon så här gangsterring som de håller på med. Ja. Och så dör man folk lite hur som helst. Och Corey bara går omkring. Typ. Han går till sin pappa. Och Corey och gangsten har blivit äldre. Ja. De hade råd med sprayfärg åt dem. Och blixtkillen blev inte äldre, så de rakade huvudet på honom istället. Därför att han är ju mortal. Ja. Och sen har vi danstjejen. Ja. Och det här som är roliga. För hon är alltså inte immortal, men hon har heller inte åldrats. Oh, thank God you're awake. I was so scared. Where's my clothes? Those old rags, I threw them away. But I brought you some new ones. Are you hungry? Do you want me to make you anything? Shower? Oh, it's right down the hall to the right. I'll leave these right here. Jag är inte ens säker på om hon var en immortal eller inte. Hon kanske var det.
Vi kan ju bara brydda oss inte. Nej, men när skulle hon blivit det? Men fuck it, jag vet inte, någon gång. Nej, hon säger att hon inte var det i alla fall. Hon var inte en immortal. Hon var bara så här. Det är som att immortal, den här filmens fans kommer att skriva att vi inte har hängt med i storyn. Come at me, bro! Precis, vi kan kung fu göra upp, liksom. Ja. Sparkar i bollen och springer därifrån. Classic. De bestämmer sig var sig för sig att skaffa en lärling. Precis. Så den skalliga killen, alltså Shaolin blixtkillen, bestämmer sig för att tjejen som han hängde med. Mm. It looks cool. Do you think you could teach me? Why? I could teach it to my ballet class. No. Men han bestämmer sig för att träna henne. Ja. Och den där gangsten bestämmer sig för att träna lillebrorsan. Mm. Som nu har mindre hår. Mm. Han hade en peruk innan. Mm. Och Corey, vattenkillen, bestämmer sig för att träna någon lokal tjockis. Kan han bli svull då? Det är också jättekonstigt. För det är plötsligt klipp så här, där han går och bara frågar någon knäppknarkare så här: har du sett den här snubben? Och så pekar han ut en basketspelare som är supervältränad och som gör världens hopp. Mm. Och så blir Corey lite förälskad och står där och bara: wow, he's amazing. Och så can you change me? Sorry, I can't help you. Do you know what Franklin Briggs is? Briggs, the picture over there. It's amazing. Och han bara: no, the fat guy. Och så är det typ en tjockis med douchebag-skägg som sitter där och röker. Liksom. Man bara: not that guy! The fat guy! Och det är också det är en av filmens obesvarade frågor. Mm. Just den här, en av många, men varför letar han efter den här snubben? Hur visste han vad han hette? Alltså, det finns en backstory här som de inte tar upp i filmen. Jag tror att de kanske gör det. Kanske är så här att they are the chosen ones. Ja, okay. Whatever. Vi säger så. Så han bestämmer... Just det, tjockisen blir attackerad av en ninja i sin lägenhet. I sitt hus. Som är lillebrorsan. Ja, som är lillebrorsan. Ja. Därför han får reda på att han ska börja träna honom. Ja. Så den bara: I will stop it. Mm. Så Svullo blir attackerad. Svullo blir attackerad. Och så dyker Corey upp. Adam? Adam, you need to go. Och bara: jag måste träna dig. Så de börjar träna. Och hans kraft är att han är tung. Eller jord, eller vad fan det var. Ja, just det. Men det är därför man är tjockis, liksom. För att i och med att de får ju så här elementarkraft, ja. Elementkraft. Alltså, det är ju de fyra elementen som... Man brukar prata om ju jord, luft, eld och vatten. Yeah. Och här har de lagt till metall av någon utgrundlig anledning. Fast det är ingen som har kraften metall. Nej. De säger det i början för filmen, The Farewell Man Metal, och ingen har metall. Vi säger att lillebrorsan har metall. Ja, vi kan ju låtsas det. Ja. Yeah. Och... Eller Gene Simmons. Och tjejen har vind, för de... Ja. De kör en fläkt på henne. Vi gissar det i alla fall. Sägs aldrig, men det verkar så. Därför att de kör med en fläkt på henne. Det tror de bara. Precis. Och tjockisen är Earth, för han står och spottar sand, typ. Jag gillar att de tappar intresse
mot slutet, känns det som. När de bara, fuck fotokroppen. Nu gör vi bara klart det här. Vi kör en fläkt. Och sen helt plötsligt så blir det fight. Yep. Mot slutet där. Yep. Och helt plötsligt blir filmen lite underhållande igen. Mm. Han... Ja, det var snygg. Hela taekwondo-klubben dyker upp. Hela taekwondo-klubben dyker upp och flyger och landar på varandra. Det är faktiskt lite snyggt. Ja. Flera gånger som kastare, en kille ligger på golvet. Mm. Och en annan snubbe blir kastad och han landar liksom platt på snubben på golvet. Och att ingen blev skadad där, det var faktiskt skillat. Allt det där är bra. Ja. Bara resten som är dynga. Ja. Skallisen spör... Taekwondo klubben. Så går han upp för en våning, så slåss de mot den enda asiaten i hela den här filmen. Yep. Som jag typ också är den bästa fighten i hela den här filmen. Yep. Också. Han gör så här fantastiska volter och grejer. Jag tror att han kanske är till och med tränaren på det här stället. Eller det, risken finns. Det här, han är ju asiat, så det känns inte rimligt. Nej, men eller det här stället stolthet eller någonting. Ja. Så han fick såklart inte vara med i filmen. De bara, han är för bra för att vara med i den här filmen. Ja, precis. Det tror jag. Det blir en nice fight där i alla fall. Mm. Och asiaten får sitt knä fuckat. Brytet. Ja, och sen dödar de honom. Med ett samurajsvärd. Vilket är så jävla klyschigt. Bara, you failed me for the last time. Så efter skallisen nitat alla taekwondo-klubbsmedlemmarna, asiaten och asiaten blir dödad. Mm. Så klipper vi till ett hus. Då till episka slutsidan. Ja, då klipper vi till ett hus. Och just det, som inte glömmer, tjejen blir dödad. Ja. Därför att skallisen och tjejen håller på och tränar. Ja. Och så kommer gangsten från ingenstans och bara... how come, you're still young, but we age, but yeah, we kill an immortal. Mm. And, that's why you're forever young, I want... Och det säger gangster, I want to be forever young. Och så har han ihjäl tjejen, för hon är immortal nu tydligen. When the master died, I was given his memories, as well as his master before him. I know all about being immortal. I know why we were chosen, and I know why Corrin was trained another. Tell me it all from the beginning. I need to know. You need to get out of here, David. Now. Så hon dör, och det är därför han går och har ihjäl alla, eller nitar alla på den här klubben. Yep. Så efter det så kommer slutstriden, och det verkar som att slutstriden är någon jävla hobbybyggnad någonstans. All I'm saying is you dressed me like a pirate. Yes, you did. Så... Svullo och brorsan slåss nere på nedervåningen. Mm. I en kul fight där Svullo kastar omkring honom. Fun stuff. Ja, faktiskt. Men Svullo får stryk i slut. Ja, och dör. Vi missade det. Vi var tvungna att spola tillbaka och titta. Vi hade glömt att Svullo dog. Jag såg det inte. Alltså. Jag är inte, säker på att han dog. Nej. Han kanske bara fick stryk. Ja. Eller talat. Hoppas inte han dog, för han var rolig. Han var rolig. Han var en av de bästa grejerna med den här filmen. Det borde bara heta Svullo vs. Everyone. Svullo vs. The World.
And Scott Pilgrim. Och sen går Corey upp och slåss mot brorsan och gangstern, eller var det? Jo, det kanske han gjorde. Ja. Jo, det gjorde han. Ja. Just det. Vi tror det, vi säger så. Det, ni får se det senare. Det vi bryr oss ärligt talat inte riktigt. Poängen är att det är en nice fight-scen och Skallisen dyker upp. Mm. Och Skallisen får stryk och det säger Skallisen till Corey, kill me! Kill me! Och Corey dödar honom och Corey blir ung igen. Precis. Och då blir det gangsten. Och då blir det gangsten mot Corey. Och han slänger honom genom väggen och de har sedan bord efter bord efter bord. Och sen har han ihjäl honom. Ja. Vad fan slutar den? Det slutar med att Corey går iväg och har tagit över berättarrösten, för nu han liksom den enda immortal. Och så babblar han. Men det här är också grejen, att ljudet är så jävla dåligt. Ja. Så att det är jättesvårt ibland att uppfatta vad de säger och vad storyn egentligen är. Men det är i alla fall någonting om att han ska fortsätta vara immortal och typ göra gott, eller så ska han ta livet av sig, jag fattar det. Filosofisk bullshit. Ja. What happens now? Now that it's all over. I'm only one man, as were my previous masters. But while the terrific minds could engineer such a delicate system of immortality, they couldn't keep it out of the wrong hands. As the last immortal, I will be the one to take on this task for eternity. I will give my life. For me, there can be no death before dishonor. Oops. Den här filmen kunde ha varit. Den här filmen kunde ha varit kul. Ja. Och den var det bitvis. Ja. De borde inte ha regisserat den här filmen själva eller skrivit den. Nej. De borde så här, vi ska ha en film. De borde hållit käften och slagits. Ja. Det var de borde gjort. Men de gjorde det själva och hela filmen känns så jävla narcissistisk. Ja. Det är såhär, hej, kolla på oss, kolla vad vi kan göra. Precis. Kolla våra nice... våra abs, våra pecs och bara... Kolla vilka coola volter vi kan göra. Precis, vi är 23, vi ser alla bra ut, men vi får inte ligga för alldeles för nördiga. Så, vad gör vi? Jo, vi gör en film där vi visar upp... Jag kan relatera. Ja, exakt. För du brukar också göra filmer där du visar upp din kropp. Ja, får ligga. Exakt. Mm. Någonting jag vill lägga till. Undrar om den här stuntfolket har gjort någonting annat. Jag hoppas inte det. För de säger det så stolt så här, the stunt people. Ja. Ni kommer se mer av oss. Ja. Och vi har inte sett någonting av dem sedan den här filmen. Hur som helst. Tack för att ni kollade. Till nästa gång, film och bärs. Farväl, film och bärs. Ja.